Hej! Den här veckan har parlamentet återupptagit jobbet efter semestern och det är kul att vara tillbaka i Bryssel. Nu känner jag faktiskt igen riktigt många här i korridorerna och det gör att jag känner att jag är nästan gammal i gamet. Att parlamentet inte drog igång förrän den här veckan har gjort att jag haft möjlighet att jobba hemma i valrörelsen och det har varit kul och annorlunda mot jobbet här. Den här valperioden har jag ju inget eget mandat att försvara utan jag har istället kunnat fokusera på att hjälpa våra folkpartikandidater runt om i landet. Tack till alla er som har varit så snälla och tagit emot mig så fint och varmt när jag reste runt tillsammans med mina medarbetare. Och lycka till nu i spurten fram till valet. Jag lovar att jag kommer hem när jag kan och jag kommer fortsätta att hjälpa till på alla sätt som jag kan för att säkra en alliansseger med ett starkt folkpartistiskt inslag. Någonting alldeles förfärligt som har hänt i Europa under sommaren vill jag också prata om. Det är massutvisningen av romer som Frankrike har genomfört. Läger har rivits, flera hundra personer har utvisats mot sin vilja och för det har de fått 300 euro per vuxen och 100 euro per barn. Det är både cyniskt och fruktansvärt. Inhumant. Det finns ingen laglig grund för det här. Och Frankrike, ett av EUs viktigaste medlemsländer, har med Sarkozy i spetsen begått grova brott mot de mänskliga rättigheterna. Vad vi ser är ingenting annat än diskriminering mot en etnisk minoritet och ren och skär rasism. Hur hade världen reagerat om man gjort samma massutvisning av till exempel svenskar, britter, svarta eller judar? Och tänk för ett ögonblick på vad som händer med de barn som får 100 euro och sen blir utvisade. Hur kommer deras framtid att se ut? Vi har enligt lagen skyldighet att ge alla barn utbildning och undervisning. Dessutom har vi ett jättestort moraliskt ansvar och det åvilar var och en människa. Birgitta Olsson och Nyamko Sabuni, mina vänner, det är de enda ministrarna i Europa som har reagerat på det inträffade genom att skriva ett brev till rådet. Nästa vecka höjer Europaparlamentet rösten högt när vi kommer att debattera detta under Strasbourg-sessionen. Låt oss hoppas att alla vi som talar kommer att kunna överrösta den massiva tystnaden hos alla de som tiger kring det här som har hänt. Jag får alldeles för många tillfällen att upprepa följande. När ett land kandiderar till att bli medlem i EU, då ställer vi höga krav på det landet, både ekonomiskt och vad gäller respekt för de grundläggande mänskliga rättigheterna. Men så fort ett land har fått sitt medlemskap, då avtar pressen. Förra hösten försökte vi få igenom en resolution som kritiserade Berlusconis Italien och bristen där på press- och yttrandefrihet. Så då argumenterade de konservativa mot detta genom att upprepa att det är en intern angelägenhet för Italien som inte vi i parlamentet skulle lägga oss i. Resolutionen föll med en rösts marginal och jag var fruktansvärt upprörd då och jag blir det också idag. Nu vädjar jag till de konservativa i Europaparlamentet att inte låta det här upprepas. Genom EU har vi möjlighet att se till att respekten för de mänskliga rättigheterna efterlevs överallt runt om i våra medlemsstater i Europa. Frankrike kan inte ostraffat få diskriminera romer så som har hänt. Då måste vi gemensamt agera. Vi har kämpat för att skapa fri rörlighet för alla EU-medborgare. Och låt oss aldrig ifrågasätta att den rätten gäller för alla oss, också för romerna. Jag vill också berätta idag att jag idag har röstat i utskottet för medborgerliga fri- och rättigheter om ett direktiv om bekämpande av människohandel i Europa. Jag blev väldigt glad över att vi lyckades få igenom skrivningar om att medlemsländerna ska vidta åtgärder för att straffbelägga de som köper sex. Jag har ju länge förespråkat den svenska sexköpslagen och jag gick till val på att verka för att den sakta men säkert ska exporteras till Europa. Idag har vi tagit ett första steg mot det målet som verkade väldigt avlägset. Torskarna kan lugnt simma vidare i havet, men de tvåbenta torskarna i Europa blir snart en utrotad art och det gläder mig mycket. Vi hörs snart igen. Ha det så bra. Hej då!